Jag behöver lite hjälp. Klockan 1 idag ska jag träffa doktorn. Och det vet man aldrig hur det går. Jag har lite blandade erfarenheter av att träffa läkare av det här slaget. Så att jag behöver er hjälp. Så det här är en tiggerivideo. Jag behöver en flyktbil. Ett torp någonstans i skogen där jag kan gömma mig. Dit ingen hittar mig. Måste vara total radioskugga så det inte går att spåra på något vis. Jag behöver en termos-te. Ett gäng mackor som jag är vegetarian, så inget kött på och sådär. Och det behövs till strax efter 1 i Norrtälje. Så det här är jätteseriöst och jätteallvarligt. Alltså en flyktbil, ett ställe att gömma mig där det är total radioskugga och lite te och mackor och gärna en bulle. Och så jag är vegetarian så att det inte blir med döda djur på. Idag, det är den 16 juli. Tack på förhand. Så, tack.